Anja tror att hon är med i någon slags tävling nu, men det är inte riktigt fallet. Nej, hon kommer bli prankad i butiken bakom oss. För hon kommer gå in där och tro att hon får en handväska. Och sen när hon ska ut så kommer det börja pipa i butiken. Och då kommer en vakt komma in. Väldigt arg, väldigt bestämd. Väldigt bestämd. Man ska inte leka med honom. Och sen när hon ska gå tillbaka till expediten så har vi bytt ut expediten. Så att hon är ingen liksom refererar till att hon har fått den här väskan. Nej, för du vet ju ingenting. Det vet jag. Nej, vad fan är hon? Exakt. Så ja, vi får se hur det blir. Jag tror hon kommer bli jätterädd. Ja, jag tycker hon är lite synd. Ja, det är lite synd. Men. Man tar när man hänger med RMM. Ja. Då kör vi. Hej. Hej. Hej, jag heter Anja. Jag driver en jättestor blogg. Och jag har en ganska stor Instagram. Det är den här väskan i så fall som vi skulle vilja... Som vi skulle vilja få ut mer. Ja. Med hennes märke. Sådär då. Ja, super. Så varsågod. Tack så mycket. Tack fint. Ha det bra. Hej. Den blev typ avlarmad alltså. Tror jag att det blev... Precis, eller? Ja. Precis. Kan jag bara få se kvittot så? Men jag fick aldrig något kvitto tror jag. Det var... Ja, men då får du kunna med här. Ja. Alltså det var alldeles nyss så var en kille här. Tjena. Hej. Jag sålde den här till tjejen precis. Alltså det var din... Vad är för något? Det var din kollega. Nej, det är inte sålt. Alltså du hade varit en kollega här, en kille. Vart det... Som han sålde den till dig? Alldeles nyss. Ja. Han sålde den till dig. Hade du något kvitto på den då eller? Nej, alltså jag fick inte det för att vi skulle köra ett samarbete. Alltså så att jag skulle blogga om i en butik så skulle jag få väskan så. Okej, så du säger att han ska ha gett dig den här då helt enkelt? Ja, mot... Det låter ju väldigt konstigt. Det är liksom jag som är butikschef här och vi har ingen sån policy att vi ger bort grejer hit och dit. Kan du hålla i henne? Jag tycker det här låter ju... Ja, men... Vi ska trossa bort det. Okej, då behöver jag inte ta i den hårdhandskarna direkt. Ja. Men det här, jag har verkligen inte gjort någonting så, utan att jag skulle aldrig ta någonting. Jag bara, vi kommer överens. I mina ögon så ser det ut som snatteri. Men det är, jag verkligen... Du har in i butiken, larmet går, du har inget kvitto. Nej, men alltså, det är i så fall bara att han glömde att larma av bara, för att vi kom överens med varandra. Ja, men det är väldigt svårt att tro. Det är liksom, jag känner Niklas, jag har anställt honom och jag vet att han inte ger bort några gratis grejer hit och dit. Jag, alltså, det är inte så det funkar. Nej, men vi kom överens över det. Det är bara att ringa honom och kolla. Jag ska ringa här. Men det låter jättekonstigt. Men nu är det så att jag måste lämna över det här till polisen. Det blir ett polisärende av det här. Men det behöver verkligen. Jag har verkligen inte tagit någonting. Jag skulle aldrig sno. Jag har jobbat i butik i 8 år. Jag skulle aldrig ta någonting. Men kanske vet vikten av ett kvitto. Jo, absolut. Absolut, men det var inget kvitto på grund av att vi kom överens över det. Polisen får avgöra det. Christer Hansson.